jag vill vara mer visen och hålla på mer i omklädningsrummet efter mina 2 år som förbundskapten. Där det, inom bandysporten tyvärr är väldigt få matcher på en säsong. De matcherna som var däremot var ju fantastiskt roliga även de, men det var lite för lång tid emellan dem. Claesson, det blir Claesson. Och det är mål. Och där gör han alltså sitt finalmål. Skyttekungen framför andra, det 71:a målet den här säsongen. Som spelare har Jonas Claesson en diger meritlista. 2 SM-guld med Vetlanda i början på 1990-talet och 3 VM-guld under samma årtionde är höjdpunkterna. De senaste 5 åren har Vetlanda parkerat som ett botten-mittenlag i elitserien. Vad krävs det för att tränare Claesson åter ska få uppleva nya SM-guld med klubben? Dit är resan jättelång och där bör nog klubben också göra en ordentlig resa. Det tror jag, både med omsättning, publik, sponsorer, alltihopa, bör nog klubben växa ungefär med 100% skulle jag tro. Men finns de möjligheterna i Vetlanda, tror du? Absolut, här är ju intresset för banden jättestort, ungdomsverksamheten är fantastisk, så det är klart att det finns jättefina förutsättningar för att åter bli ett topplag, men som sagt resan dit är, den är nog minst på 5 år skulle jag tro. Vetlanda har ett mycket ungt men talangfullt lag med flera spelare som tog SM-guld med J20-laget i år. 22-årige målsprutan Joakim Andersson har haft en bra försäsong och han ser fördelar med den unga truppen. Mycket energi. Känns som att stor utvecklingspotential i flera stycken, så att det är bara positivt. Så har du också fått vara på A-landslagsläger för första gången här i sommar. Mm. Hur var det? Ja, det stämmer. Det var skitkul. Det var inte så mycket bandysnack så, utan mer komma ihop läger, men det var jättekul. Vad har du för förhoppningar att få spela i A-landslaget här under den här säsongen? Tänk inte på det allt för mycket, men självklart ska man göra allt man kan för att komma med. Och Vetlandas chanser då? Ta ner till slutspel? Det hoppas jag verkligen. Vetlandas tränare är mer försiktig i sin målsättning. De senaste 5 åren har laget skrapat ihop i snitt 20 poäng i seriespelet. För att ta sig till slutspel har det krävts i snitt 26 poäng. Så målsättningen är helt klart att någonstans hamna runt de här 20 poängen. Då tycker vi att vi har gjort det väldigt, väldigt bra. Sen om det blir en väldigt, väldigt tajt elitserie så kanske det räcker till slutspel. Vem vet?